Startbilen rullar till tredje loppet som är första avdelningen inom V5. Och här ska då samtliga 8 hästar starta och det är klart för start. Och de har 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet invändigt ett Ilvoska Jolo. Utifrån kommer nummer 5 Otrolig och så fin. 5 Otrolig och så fin får överta ledningen. Vi har där utvändigt i andra spår 6 Perfect Dream invändigt Taste of Chocolatier. Vi har där i det andra paret utvändigt hittar vi 4 Iking Bacassion. Längre ner invändigt 3 Pontiac S. Vi har stallkamraten Romance Amok nummer 7 på utsidan. Avslutar på innen gör 8 Sherlock. Otrolig och så fin kommer upp till halvvarvet, avverkat det på måttliga 1.15,8. Med 2 varv till mål så har han bakom sig 1 Ilvoska Jolo. Vi har 6 Perfect Dream, 2 Taste of Chocolatier, 4 Iking Bacassion, 3 Pontiac SV. Där finns i andra spår 7 Romance Amok, avslutar 8 Sherlock. Då har vi storfavoriten 5 Otrolig och så fin på väg upp till passering 1000 meter. Han har promenerat dit på tiden 17,0. Lugnt så det förslår där fram i solskenet. Otrolig och så fin främst. Ilvoska Jolo följer som andra. Perfect Dream första häst i andra spår. Taste of Chocolatier har vi där i det tredje paret invändigt på utsidan om den. Iking Bacassion. Pontiac SV finns där invändigt. Utvändigt Romance Amok. Avslutar gör Sherlock. När vi nu passerar 1500 meter. Då har tempot bedarrat en tiondel. 17,1 ligger vi på då. Där vi ska ut på slutvarvet med Otrolig och så fin. Inga rörelser ifrån kön. Vi har Perfect Dream, Ilvoska Jolo, Taste of Chocolatier, Iking Bacassion, Pontiac SV, Romance Amok, Sherlock. Det är gänget som nu har 800 meter kvar. Vi går ut på den sista bortre långsidan. Fortfarande stilt i kön. När Otrolig och så fin strax passerar 2000 meter. Ilvoska Jolo letar fritt utrymme där bakom. Så även Taste of Chocolatier. Vi har 16,3 på 2000 meter. När tempot dras upp där framme. Otrolig och så fin. Där bakom Ilvoska Jolo. Vi har utvändigt Perfect Dream snabbt fram. Romance Amok ut där bakom också. Pontiac SV. Vi har dem nu in i slutsvängen. 400 meter kvar. Otrolig och så fin öppnar upp så att Ilvoska Jolo får fritt spelutrymme. De provar ut i banan. Det är Pontiac SV, Romance Amok. Då sticker Lalle undan bakom Otrolig och så fin. Skapar sig många längder ner till Ilvoska Jolo. De provar där utvändigt Pontiac SV, Romance Amok. Men åt Otrolig och så fin är det absolut ingenting att göra åt. Han sitter lugn i sin soffa, Lalle, när han vinner med 5 Otrolig och så fin. Före 1 och 2.